Att du är med den här dagen och hjälper. I Jesu namn. Vi befinner oss i världshistoriens viktigaste vecka. Utan den här veckan som har varit och det som vi firar, så att säga, utifrån världshistoriens viktigaste vecka, så hade vi inte suttit här. Förra söndagen fick jag chansen att prata om när Jesus red in i Jerusalem och vad som hände. Och i fredag så pratade Andreas om korset och bilder som fanns i Gamla testamentet utifrån, som visade på vad Jesus skulle vara göra. Och idag är vi alltså framme vid påskdagen. Men veckan som har varit en vecka som också visar på människosläktet, hur vi funkar. Jag tar en liten tillbakablick till förra söndagen. För då var det palmsöndagen, då hyllar vi honom för fullt. Sen kommer den vanliga veckan. Och precis som lärjungarna, hans tre närmsta lärjungar, somnar i Getsemane, så kan vi också göra det emellanåt. Vi har en bland de 12 som förråder honom. Vi har en nära vän till Jesus som är en av de närmsta som förnekar honom. Och visst händer det att vi gör sånt också. Och lärjungarna överger honom. De springer därifrån av rädsla. Och visst kan rädslan komma till oss också. Jag läser i evangelierna, så kunde jag se att vad det står skrivet, så kan man bara se ett namn av lärjungarna som liksom finns med ända fram, och det är Johannes. Och några kvinnliga lärjungar. Det är de man ser som finns med. Vid korset som hamnar vi då där på fredagen, som är en av de vidrigaste sätten man kan dö på.
Men det svåraste för Jesus var kanske inte det, utan det var att han tog våra synder på sig. Vi läste Jesaja i fredags, för det var ju våra svagheter och smärtor han bar. Näpsten blev lagd på honom för att vi skulle få frid. Och genom hans sår är vi helade. Så kommer vi fram till lördagen. Här Jesus, han har dött. Lärjungarna sitter instängda, de är rädda. De vet inte vad som ska hända. De har helt tappat fattningen. De vet inte, har glömt bort vad det Jesus har sagt. Precis som vi också glömmer bort vad Jesus säger ibland. Men hoppets morgon kommer. Halleluja! Det finns hopp. Även efter att vi kanske har förnekat, glömt bort, hamnat i rädsla för fullt eller vad vi nu ännu har gjort, så finns det hopp. Därför att han har betalat priset för det. Han gjorde inte samma sak mot oss. Han betalade priset för det istället. Så den här morgonen, jag ska läsa ifrån Lukas. Och jag börjar i Lukas 23, men sen går jag in i Lukas 24 och läser vidare där en bit. Lukas 23, 55. Kvinnorna som hade kommit med Jesus från Galileen följde efter och såg graven och hur hans kropp blev lagd där. Sen återvände de hem och gjorde i ordning väldoftande kryddor och oljor. Och under sabbaten var de i stillhet efter lagens bud. Den första veckodagen kom de tidigt i gryningen till graven med väldoftande oljorna som de hade gjort i ordning. Då fann de att stenen var bortrullad från graven. De gick in men fann inte Herren Jesu kropp. Och när de inte visste vad de skulle tro, då stod plötsligt två män i skinande kläder framför dem. Kvinnorna blev rädda och böjde ansiktet mot marken. Men männen sa, varför söker ni den levande bland de döda? Han är inte här, han har uppstått. Kom ihåg vad han sa till er medan han fortfarande var i Galileen. Människosonen måste utlämnas i syndarens händer och bli korsfäst och uppstå på tredje dagen. Då kom de ihåg hans ord. Och de återvände från graven och berättade allt detta för de elva och för alla de andra. Det var Maria Magdalena och Johanna och Maria Jakobs mor. Och även de andra kvinnorna som var med dem talade om det för apostlarna. Men de tyckte deras ord var tomt prat och trodde inte på dem. Men Petrus reste sig och sprang till graven. Och när han lutade sig in såg han bara linnebindlarna. Och han gick hem full av förundran över vad som hade hänt. Jag tänker faktiskt lite grann här, kvinnorna som var med och följde Jesus, de följde verkligen, man läser, hela vägen. De följde med när han bar korset, kan man, om man åtminstone utmynnar lite. De fanns vid graven och sen väntade de, och sen där på morgonen där så gick de till Jesus. De hade nog inte heller kommit ihåg, även om de säkert också hade hört. Men de hade inte heller kommit ihåg. Men de skulle dit och åtminstone visa en kärlekshandling. Och så kommer de där och får möta änglar. Och om vi läser något av de andra eller de andra evangelierna, så vet vi att Maria Magdalena fick möta Jesus själv. Och de fick också vara de första som sprang tillbaka och berättade. Och det var Petrus och Johannes, som vi läser utifrån flera evangelier, som sprang tillbaka. Och jag gillar det här, därför att Jesus, han såg inte alltid till vilka människor som samhället såg upp till. Vi vet när han föddes, då var de första som fick komma och hylla honom, var herdar. De sågs inte som någon hög funktion i samhället. Nu fick kvinnorna, som faktiskt inte heller sågs som någon har någon hög funktion i samhället på den här tiden. Och Jesus, han hade ju kallat fiskare. Han kallade tulltjänstemän. Och så vidare. Men han visade bort alla de här som ville bygga sig ett eget namn. Som ville ha sin egen ära och inte ge Gud äran. Därför att det som ingenting var utvalde Gud. Uppståndelsekraften pratade Andreas lite grann om. Nämnde lite uppståndelsen.
Den verkar när Gud väckte upp Jesus från de döda. Den helige ande verkade. Han fick hämta upp Jesus, därför döden kunde inte behålla Jesus. Han hade inte gjort något fel. Han dog för våra synder. Men när han väl kom dit ner, och jag misstänker att Satan tänkte, åh, nu har jag vunnit, så visade sig att han hade helt fel. Jesus fick ta tillbaka nycklarna till döden och dödsriket. För det finns ett hopp. Det är därför vi är här idag. Det finns ett hopp för var och ens framtid. Men om vi tittar ut i vår värld idag så är det många som har tappat hoppet. Jag vet inte om ni har sett det. Men man tittar ut på ett ungt släkte idag så är det många som har tappat hoppet. Man ser inget hopp inför framtiden. Många oroar sig för klimatet. Därför att man vet inte om hoppet om en ny himmel och en ny jord. Och då ska vi inte glömma bort förvaltarskapet. Vi har ett förvaltarskap. Vi ska ta hand om den här jorden. Vi ska göra det bästa vi kan för att människor. Därför att om vi inte gör det bästa vi kan, så finns det andra som råkar ut för saker och ting. Får ta konsekvenserna av det. Men det finns ändå ett hopp. Att hur det än ser ut så kommer det en dag att bli något mycket, mycket bättre. Något som vi inte ens kan fatta. Vi har svaret för en hopplös värld. Uppståndelsekraften bor i oss. Om vi läser i Efesierbrevet 1 och 18 så står det: jag ber att era hjärtans ögon ska få ljus så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till. Hur rikt och härligt hans arv är bland de heliga och hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Därför att hans väldiga kraft varit verksam. Den kraften lät han verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda. Och satte honom på sin högra sida i himlen. Högt över alla härskare, makter, krafter och herradömen. Och alla namn som kan nämnas. Inte bara i denna tidsålder utan också i den kommande. Allt lade han under hans fötter. Och honom som är huvudet över allting gav han till församlingen som är hans kropp. Fullheten av honom som uppfyller allt i alla. När han uppstod, vänner, den uppståndelsekraften, den bor i dig. Inte för att du har gjort en massa bra, utan därför att den helige ande kom till jorden. Och det var helige ande är ju uppståndelsekraften, han bor i dig. Du kanske tycker att du är kass, dålig, inte orkar. Men vet du vad? Hans kraft bor i dig. Jag tror när vi låter honom få liksom använda oss och skölja bort allt vårt eget ego som vi bär på. Och låter honom få verka, så kommer det ske så mycket mer. Jesus sände uppståndelsekraften till oss. Lukas 24 och 49. Jag ska sända över er vad min far har lovat. Men ni ska stanna här i staden tills ni blivit rustade med kraft från höjden. Vi är redan på pingsten. Vi behöver inte vänta till pingsten för att tala om att den helige ande har kommit. Därför att den helige ande är en del av hela Gud. Kraften skulle rusta lärjungarna. Och du är en lärjunge, eller hur? Med andra ord, samma kraft som reste upp Jesus från de döda. Den kraften finns i dig. Den är tillgänglig i dig. För ni är Guds tempel. Och då kan vi tänka, som jag sa innan, att vi är ju som lerkärl. Det står i andra Korintierbrevet. Men denna skatt har vi i lerkärl för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från oss. Vet du vad? Du behöver inte vara någon annan än den du är. Du behöver inte vara mer duktig eller vara igång eller göra en massa saker. Det du behöver är att lämna ditt liv till honom och låta hans uppståndelsekraft verka i och genom dig.
Vi är svaga och begränsade i oss själva. Men den skatten vi har, den här väldiga kraften, uppståndelsekraften, den finns i oss. Och genom det kan vi göra så mycket, mycket mer än vad vi tror. Jag tror vi tappar hoppet. Vi ser, vi sitter inte så många här idag. Det är tomt. Vi har ingen barnverksamhet. Vi ser allt vi inte har. Men vi kanske ska börja se vad vi har. För det vi har är så mycket större än det vi kan tänka och förstå. Jag frågade Jesus nu i veckan, vad vill du att jag ska säga för någonting den här söndagen? Och då fanns det en sak som han påminde mig om som jag snart ska ta. Det händer att Gud visar mig bilder. Under de här åren vi har varit här i början så såg vi hur det växte som en klängväxt. Nu får du tänka framåt här lite. Nu får du tänka liksom, använda din fantasi. Hur det liksom växte upp här ut med. Då stod korset här nere i hörnet när jag såg det. Och då såg jag hur som en klängväxt växte upp här. Och sen såg jag att den liksom tryckte sig ut genom väggarna. Ut till området runt omkring. Någon annan gång så vet jag att jag såg hur det sköljde levande vatten i gången. Alltså från Jesus. Jag har också sett unga människor stå här uppe och lovprisa Gud. Men den här gången påminner Gud mig om källaren. Och gav mig en bild därifrån. Källaren som vi har här nere, den har varit som död ett tag. Från det att vi var tvungna att säga upp de som arbetade så har det egentligen inte varit så mycket i källaren. Den har legat som död. Och jag tror inte att det var Guds vilja med någon översvämning. Men jag tror att han kan vända allt till något gott. Och det var faktiskt någonting vi bad honom om efter det hade skett. Gud, vänd det här till något gott. Och det var ju likadant det som såg ont ut på långfredagen eller inför med Jesus vändes till något gott. Även om inte människorna såg det just då så gjorde det det. Och jag tror att vår källare är att hela vår kår kan uppstå till nytt liv. Därför att uppståndelsekraften finns i oss var och en. Vi får vara med och bygga något nytt som passar för vår tid nu och för det som Gud har tänkt att vi ska nå nu. Det betyder inte att allt som har gjorts tidigare har varit dåligt, för det har det inte. Det betyder bara att nu är nu och nu ska vi se framåt. Vad vill Gud nu? Ett bibelord vi stod på när vi kom hit, det var tänk inte på det, jag ska säga Jesaja 43 och 18 ifall någon vill slå upp. Tänk inte på det som har hänt, bryr er inte om det som var förr. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte? Jag ska göra en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Markens djur ska ära mig, schakaler och strutsar. För jag förser vildmarken med vatten och öknen med strömmar. Så att mitt folk, mina utvalda, kan dricka. Det folk som jag format åt mig ska höja mitt lov. Som jag sa, att Gud vill göra något nytt betyder inte att allt gammalt har varit dåligt. Jag vill bara poängtera det. Ibland tror man det. Men det är inte så. Gud har gjort massor genom den här kåren under alla åren. Jesaja 54, 2 och 3. Utvidga platsen för ditt tält. Spänn ut tältdukarna där du bor och håll inte tillbaka. Gör dina tältlinor långa och dina pluggar starka för du ska breda ut dig. Åt både höger och vänster. Dina avkomlingar ska få hedningar som arv och på nytt befolka ödelagda städer. Det är också ett ord. Och jag tänker att nu när vi står med källaren här så är det ju nästan det vi gör. Vi ska ju till och med flytta en vägg. Vi får verkligen breda ut oss.
Herrens ande är över mig, står i Lukas 4:18. För han har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig att utropa frihet för de fångna och syn för de blinda. Och ge dem förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Det är också ett av de här orden. Och jag tror att allt det här kan ske. Om bilderna vi har sett, eller jag har sett, är rätt, det får framtiden utvisa. Så är det, om det är någon profetisk bild. Det får man liksom kolla med om det går uppfyllelse. Men jag tänker också i alla fall tro Gud om att det är möjligt. Jag tänker tro Gud om att det är möjligt att vi får fylla vår källare. Därför att jag tror på uppståndelsekraften. Jag tror att det är möjligt att vi kan fylla den här salen med lovprisande ungdomar. Därför att uppståndelsekraften är tillgänglig för oss. Jag tror att det är möjligt. Det finns vissa dagar jag kanske känner att, men för Gud är allting möjligt. Och även om jag tycker att vi sitter få här, så vet jag att det åtminstone har kommit närmare 20 stycken de senaste åren och blivit medlemmar. Tyvärr finns det också människor som inte finns här, och de får vi fortsätta be för. Därför att Gud har inte övergett någon. Guds, eller Jesu uppståndelse gör det möjligt. Och det som jag tycker är lite spännande här nu med, om man tänker ödemark, om man går ner i källaren här nere så känns det verkligen som en ödemark. Det har strömmat in vatten, det har torkat upp, det är öken, det ser jättetråkigt ut och så vidare. Men Gud har börjat verka. Jag har hört människor börja prata om källaren. Jag har hört människor börja, det där skulle jag vilja, det där tror jag vi ska göra. Och det där skulle jag vilja vara med om och göra. Gud börjar verka. Därför att det är människor vi behöver för att kunna öppna upp vad vi än ska göra, så behövs det människor. Men de finns, Gud börjar verka. Så vi fortsätter att be om fler visioner. Och uppståndelsekraften gör det möjligt. Jag hamnade lite grann i källan här nu, men vi kan ju relatera till den i alla fall. Gud har en plan. Och uppståndelsekraften finns i dig. Även om du känner dig som ett brustet lerkärl med bitar som har ramlat bort och lite hål här och där, så finns uppståndelsekraften i dig. Och han vill använda dig. Vi tror ibland att Gud ska göra allt, men det är faktiskt så att han vill använda dig till det han har tänkt för dig. Vi är olika, vi är praktiska och vi är teoretiker och vi är olika och har olika gåvor. Och vi ska göra det som Gud har lagt hos oss. Du ska inte vara någon annan. Men alla har vi del av samma kraft. När vi har tagit emot Jesus. När vi har blivit fyllda av hans helige ande. Då har vi samma kraft som uppväckte Jesus från de döda. Så det är inte pingst än. Men uppståndelsekraften finns här idag. Och Jag tror att det finns många här som säkert har blivit döpta i helig ande under åren och fått, eller vad man nu vill kalla det, blivit uppfyllda gång på gång. En del kanske säger att jag har inte upplevt en helig ande på jättelänge. Men vet du vad, det finns en möjlighet idag. För uppståndelsekraften är här. Därför att Jesus är här. Så låt dig idag uppfyllas av hans uppståndelsekraft. Och låt honom få använda dig under tiden, vad han nu vill använda dig till. Det vet inte jag alltid. Ibland kan Gud ge en förnimmelse när jag vet att jag säger ibland till människor att det finns mer än dig vad du tror. Därför att Gud har en plan med var och ens liv. Men var sak har sin tid också.
Så vi kommer att vara och sjunga lovsång. Men jag säger, var inte rädd för att gå fram och böj dig inför honom som gav sitt liv för dig. Låt honom fylla dig med sin uppståndelsekraft så att du går härifrån jublande. Därför, alltså, vi behöver jubla. Egentligen ska vi stå upp och jubla. Alltså, jag är lite vild av mig kanske, men vi svenskar är lite dåliga på att jubla. Jag tror jag sa det förra helgen också. Vi skulle behöva ha lite mer go och lite glädje i oss emellanåt. Och vi våga visa hur glada vi är. Ja. Är du tacksam för att Jesus har dött för dig? Ja. Ja. Är du glad att han uppstod igen så att du får leva med honom? Ja, bra. Det är jag också. Nu tar vi och jublar inför honom. Jag vet inte riktigt vilka sånger det vi har. Men Andreas får sjunga, bestämma. Och han har bestämt tillsammans med Jesus. Men ta tid. Gå och böj dig inför honom. Ställ dig inför korset. Ta ett beslut idag. Är det så att du har någon tanke inför källaren att Gud har talat till dig om någonting? Ja, men ta ett beslut. Gå fram och ställ dig. Eller gå och böj dig. Och be Gud visa dig mer. Vad är nästa steg? Därför att Gud vill att uppståndelsekraften ska sprida sig ut över hela vårt område och inte bara vara här när vi sitter här. Segen som han når.
hörs en sång från himmelen.